루퍼 엔퍼. 아, 진짜. 아, 생각나 보단 좀. 좋아. 예, 맙스. 스트링 늘었다, 맛있고 볼 수 있어. 네, 다들 끝나야 스캔스프야. 아, 야, 들어가, 들어가. 나 다 잘 맞지. 오, 하라, 예수 스미트. 집에 힐드 플러스. Du är så vacker! Du är så jävla vacker! Sandwich, mycket A. Tror du där utanför huvudet? Mycket A. Jag tror det var alla tre, men inte säkert. Minus 70. CT? Tiggerbutt. Jävlar vad jag inte kan skjuta. Firebox. Båda. Det är så vackert. Det är så vackert. Men se, och så den blir grön också. Default tror jag. Det kallas. Även här, ja. Ser du Hild? Mot Hild. Ja! Va? Oh my god! Double kill! Hoppa ner, vänt. Ja. Hur många är jag? Vart guard. Hur många är jag? Ja! En nere secret tror jag. Röda. Nej, ingen, röda. Ingen nere secret. Jag är bäst! Ja. Jag är bäst! Härligt. Hör ni det? Bakom ligger, bakom ligger. Spray. Bakom dig, Lek. Nej, han är död. Jaha, tog han. Det är en B, eller? Nej, men... Aj, aj, aj. Det är precis på bomben. Spela tid, Lek. Där var han. Sicken grej. Börja. I main. Typ på bomben. Åh! Vad jämnade jag? Han är på blåtåg. Sist jag såg han. Down some fire. Oh, it's about. Oj, vad fint. Den tar. En Ivy. Oh, tre Ivy. Support. Three here. Nu flashar den. Jag kommer från. Vad med det, Lek? En till. Bra. Oh, måste vad vi håller det. Hild! Jag älskar dig! Fan på den här som... Fan på den här. Ja, det hörde han. Ja! Nej, stanka. Stanka tror jag. Jag låg vägen.
En till. Ja, ni har bomb. Snyggt. Nej, vi har inte bomb. Men det är en som kanske har bomb. Oh, där är en av. Vi spelar den. Vi har bomb. Jag är låg. Står här. Det är NBA stairs typ. Ramp? Ja, ramp. De tog bomb. Sniper här. Läck, jag kan flasha ut mid genom hål. Gör det. Jag gör det. Oh shit! Grymt! Oh. Akta av er från A. Ha! Tack, Space. Allting! De är väldigt många runder. Nej! Jag blev så värsta. Var det din? Ja, det var min smock. Det var min smock. Gå med ryggen mot när ni går. Ah shit, en i mid. 50 HP. Armad. EB. Den här vill jag inte ha. Han bara hoppar framåt oss. Nere med. Bra läck. Nice. Det är så fint. Det där är en ace. Va? Det är en ace. Är det det? Av alla människor. Enkel en fyra människor. Men fan vad synd att du inte var. Nej. 2 minuter till dig, Hild. Ja, det går att skriva också. Nej. Ah, det var en till! Åh, oh, herregud. 20 sekunder typ. Don't bomben. Och han där. Ah! Vad händer? Jag tror inte jag har tid att ta bomben. Kanske. Jag vet inte. Nej då. Vad siktar du där? Du vet vart här. Jag tror det var 2. Jag lurades hårt av dem. Du kan bara dö. Ta den. Ta den. Han är för helvete. 91. Hade du vunnit den alltså, hade du vunnit den, det hade varit en smooth clutch. Leda en bra pistolrubbar. Ja, kan du få 3 stycken plötsliga HS här? Så hade du varit kul med den. Ja. Om man tittar på det. Ut och döda dem, Grim! Vad gör du? Det hade en skott. Helt sinnessjukt faktiskt. Aj, mer på allting. Jag går av det här. Jag boostar dig, Grim. Ja. Jag kanske går av aggressivt faktiskt. Jag sa det, jag visste inte att du pushade där. Jag fick slut på skott och backade. Nej, det är inte. Jag ville bara att du skulle ha is. Här var det folk. Jag rotta direkt. Folk framme. Åh, det är så bra med. Åh, det är så bra, Alex. Jävlar, alltså, som så får du ha is. Medan ni går ner, eller går ni tillbaka till middag? Ja. En till mid. Bomb droppar. Fler mid. Ja. Det är en mid, max. Topp mid en. En till ace, gubbar! What the fuck? No way, va? Nej. Det får en kollat den här rundan.
skaffa dig en kolatt nu då? En apartment. Ska jag ta upp det? Jag gömmer mig lite mer. Ah, det är det. Nu börjar vi nästan ut på kollapsförsök här. Ja, det är perfekt. Det är två kvar. En så här. Det är två kvar, allt jag behöver. Eller nära hjälp. Jag kollar inte kort. Han springer ner bananen. Vart har skjuter? Lost. Nu har du ju förlorat. Ja. Nej, men jag har teammates fortfarande. Kan någon komma in och ställa sig mitt sikte? Han är här! Döda han! Mitt, jag offrar mig! Ja, vad fan! Där kom han sen! Oj, lite sen, men den... Ah, shit, han står höger, under, mörk. Naja, snyggt. Ska vi lasa den här? Sista appa. Nice. Yeah. Yeah. Så fint alltså. Oj, man ska leva kanske. Man övrig med 14 HP i hörnet. 14 HP. Hill måste vara jätte i hörnet. Uppe på typ site. Var det ett fjul? Ja, det var inte det. Va? What the fuck? Oh my god. Den flicken alltså. Ah, vad tråkigt. Fan, vilken dålig fake av han helt. Sheesh. Jävlar, vad rädd jag lös. Det är syntost. Det är det varken. Du kan deffa. Nej, jag vet vad han är. Han står här bakom. Nej! Åh, oh, Hill, det där kunde ha varit så jävla clean. Nej, släck. En till balloons, va? Nej, det är decoy, det är decoy. Åh, jävla gick att hos. Fontän, typ. Nej, vad jag är! Toa låg. Jag kan överlev. I'm on it. Han sparar mitt långa toa än. Du är nära lång. De är farliga. Dinkad. Nice. En toalett. Va? Han var ju dåligt dinkad alltså. Vem fan dinkar honom? Det är en toalett. Var med. Ja. Du dinkar han själv väl? Ja. Oh. Vilken runda kille. Vad gör ni? Damn. Oj, nästa lag. Last blev han. Fruktansvärt så. Throwing a grenade. Ta han. Ja. Är du? En är kort. Jag drar ner. Sista kort då. Jag kommer. Ja, men det är fint. Jävla en CT. Jag är på väg upp B-trappa. Nej! Det var en där. Sista var B-trappa. Kör. Smoka och deffa.
Vilken tjärd.